Hej allesammans, jag har redan öppnat de två andra Lyko adventskalendrarna. Men idag ska vi alltså öppna Mandatories, som är den manliga, eller snarare den adventskalender som marknadsförs till män. Jag tycker att det är jättekul när det finns adventskalendrar för män eller marknadsför till män, för att jag vet att det är otroligt roligt att kunna ge en sån här grej. Min festman fick Lykos manliga förra året utav mig. Älskade den, alltså han älskade den. Och tanken var att Fredrik, min festman, skulle vara med och öppna den här idag. Men vi får inte ihop livet. Och det är för mycket adventskalender och för mycket för att jag ska kunna skjuta upp det. Så idag öppnar jag mans adventskalendern. Och som sagt, jag har öppnat både Skinderella och 24K. Båda finns redan på YouTube-kanalen om ni vill titta. Jag tävlar också ut en av varje utav dem. Så om ni vill vinna dem så gå över till de videorna och tävla. Men nu ska vi hoppa in i Mandatories. Den här kostade, oj då, nu har jag tappat det. Det här måste vara strax över 500 va? 600 kanske. Oavsett kommer jag länka den här under videon. Släpps den 5:e, så det är lite mer en vecka kvar. Och ni har gott om tid att scouta ut. Men om ni handlar den på lanseringsdagen, så ett, var snabb, för att de kommer att ta slut fort. Det gör Lykos kalendrar alltid, för de brukar vara bra och stabila och de säljer slut. Och använd jättegärna mina reklamlänkar när ni bestämmer er för att handla saker. Det gör att jag kan fortsätta den här karusellen med att öppna otroligt mycket adventskalendrar. De här från Lyko har jag dock fått av Lyko själva för att jag ska kunna öppna dem i lugn och ro innan de släpps. Men låt oss nu hoppa in i den här. Som ni kanske förhoppningsvis har sett i de andra videorna så kommer de i en jättefin låda. Och sen här i så är det en, som ett litet lock för den här lådan. Och det står, when we told our calendars, only one of them would end up at your place. The whole shelf went nuts. Ho, ho, ho. Och sen står det lite mer grejer som ni får läsa om ni köper den. Precis som de andra kalendrarna så har den en jättefin sånt här system. Alla grejer i den här kommer Fredrik att få sen. Och han får göra vad han vill med. Behålla det som han vill och så. Det luktar så gott i den här. Men förra årets manskalender var helt fantastisk. Skitfin present till pojkvän, pappa. Alltså kusin, you name it, morfar, whatever. Nu börjar vi. Lucka nummer ett. Så är det från Raw Naturals, deras Supernatural Hair och Body Wash. Åh, det är den här som luktar så gott. Det är en deep cleansing shower gel for your body, hair and soul. Doften är, står det vad det är för doft? Energizing eukalyptus, xylitol, det heter inte det, jag är så ledsen. Och pepparmint. Har också noter utav äpple i sig. Luktar skitgott. Den här får gärna Fredrik behålla och dofta. Recipe for men. Det har inte lika mycket att säga om sakerna i den här kalendern. Eftersom det inte märker som jag generellt använder. Men jag har lite att säga till om. I nästa så har vi från M och W. Jag antar att det är det. Face moisturizer. Don't miss out on the daily opportunity to face life fully moisturized. Det är alltså från Men With Skincare på Instagram. Det är en vegansk produkt som återfuktar huden helt enkelt. Spännande, jättekul, superfin förpackning. Två fullstorlekar i rad, fuck yeah. Värdet på den här var också galet bra. Det här är någon typ av vax eller gelé eller liknande. Oh. Det är från Björn Axén, deras Matte Wax Stronghold med en semi-matt finish. Och Björn Axén är ju ett svenskt märke. Åh, luktar så gott. Min älskling har ju väldigt mycket skägg och inget hår på huvudet. Så att jag vet inte hur mycket han kommer tycka om det här, men he can keep it if he likes. Luktar jättegott. Semi matt finish tycker jag är finast när det inte ser så här geléet och crusty ut. Men inte heller tvärmatt liksom. Som att det är, man har pudrat ansiktet. Håret, givetvis. Fyra. Deodorant. Och det är också Recipe for Men. Och Recipe for Men, Fredrik, jag var, alltså okej. Okay. Svenska Krämfabriken är ett företag i Sverige som gör Recipe for Men. Och när jag var hos dem av andra reasons i våras, då fick Fredrik en hel hudvårdsrutin med Recipe for Men. Och han har älskat dem. Han fick inte deodoranten om jag inte missminner mig. Eller det fick han inte, det tror jag inte. Men han älskade allting från Recipe for Men. Jag vet att han köpte om någonting nyligen också. Så det tycker jag var jättekul och väldigt bra. För Fredrik är en dubbeldusch kind of guy som snor lite solskydd av mig emellanåt. Så att, jättekul, deo. Lucka nummer 5. Gud, det här kommer bara bli en så. Det här är beard oil, det kommer han gilla. Det här är en så himla, hej, jag pratar om min festman i 16 minuter.
Det här är Beard Monkey som är Fredriks favoritmärke när det kommer till oljor, faktiskt till skägget. Fredrik har ju väldigt stort och långt skägg. Det här är deras Orange och Cinnamon Beard Oil. Och vill ni nu veta någonting om mig som ni kanske inte visste innan? Det är ingenting jag nämner på en daglig basis kanske. Jag är allergisk mot kanel. Så den här Orange och Cinnamon vågar jag inte ens öppna för att dofta på. Den får han inte behålla. Because I am very allergic. Lucka nummer 6. Det är ingenting. Jo då. Det var den minsta. Den är så liten, liten. Ifrån Filorga så har han fått en av mina favoritögonkrämer. Det är deras Optim Eyes 3-in-1 Contour Cream. Men jag sa för att jag skulle få allting i den. Och det ska han också få. Men det är alltså en ögonkräm som är superhärlig och lätt. Det är några milliliter ändå, 4 milliliter. Och på ögonkräm är det ganska stort ändå. Alltså en full size brukar vara 10 eller 15 milliliter. So that's nice. Lucka nummer 7. Där har vi en från Professional Sebastian från Sebman. Deras multitasker hair, beard och body wash. Åh, du luktar så gott. Du luktar så sexigt. Mm. I'ma put that in the shower. Nu ska vi se här. With guarana. Jag kan inte uttala det heller. Jag kan inte uttala någonting. Ni måste ju skratta åt mig. Lucka nummer 8. I lucka nummer 8 så har vi Brow Definer i Clear ifrån Carl och Sam. Fredrik har ganska mycket ögonvolym. Han kanske... Ah, det är helt enkelt en brygelé. Brow Definer. Customized for men. Är den genomskinlig? Den är i alla fall vegansk. Och vegansk, fragrance free. Suitable for contact eyelancer users. Du ska inte ha brynskenhet i ögat. Men, spännande. Han kanske, he may like it. Perhaps, perhaps. 9. I där så har vi från Forma Lagom. Gud, jag skulle börja försöka uttala det lite, jag vet inte. Franskt eller lite, spanskt eller lite. Så, åh! Oh! Det är från Björk Hårvård, Forma Lagom, Medium Hold Wax. Alla pratar om Björk just nu. Oj, oj, vad du luktar illa. Veganskt, gjort i Sverige. Det gillar jag, alla pratar om Björk. Jag har inte testat något från Björk. So perhaps I should, inte det här vaxet dock, för det luktar det inte gott. I lucka nummer 10. Åh, den här gillar Fredrik jättemycket. Det här är Rituals, deras Ritual of Samurai Hair och Body Wash. Och den här luktar super super gott och fräscht, det är samma sak. Åh, jag slängde den här korken, jag får lägga den fint här. Så länge, det där kommer aldrig bli bra. Men den luktar i alla fall jätte jätte gott. Jag vet inte varför jag envisas med att lukta på saken, den här vet jag ju till och med hur den luktar. Men det är samma sak här, det är den här fräscha, lite stickiga doften, den gillar jag. 11, gud det är vi bara på 11, jag har hela bordet framför mig med grejer, allt är så stort. Det här är ifrån Jack Black Authentic and Original Deep Dive Glycolic Facial Cleanser med kaolin clay och volcanic ash. Also works great as a mask. Fredrik älskar masker. Han är han. Mm. Oh, jag har redan öppnat en annan maskkalender i år som Fredrik har fått tag i grejer i. Och det var ASOS maskkalender. 12 luckor var bara den. Det första han bara, åh, mask. Det var det första hans nöt liksom. Superkul. Super super nice. Lucka nummer 12. Där har vi en Daily Intimate Wash Man. Det här är från Deodoc. Kan någon förklara för mig? Åh, vad gott det luktar det. Kan någon förklara för mig, är det här ett märke som vi står bakom? Eller är det här ett märke vi inte står bakom? För att jag har jättesvårt att förstå att man behöver så mycket grejer runt fiffin. De har ju allt möjligt. Och det här är ju för män, obviously, så runt det andra som inte är en fiffi. Men, därför är jag liksom inte så, men alla använder det, så jag vill gärna höra era tankar om Deodoc. Men den här luktar skitgott, så den här får man ju gärna ha. Tvätta dina kronjuveler, I love it. Kul i alla fall, jag har inte testat något från Deodoc, skulle kunna tänka mig att göra det faktiskt. I nästa lucka så är det, oj, ifrån RFSU så har vi fått en Big O Orgasmic Gel for Everyone's Pleasure. Det var värst. Big O stimulerar, förhöjer njutningen och känsligheten hos båda. Ökar blodcirkulationen och kan ge en varm, kall eller kittlande känsla. Får man välja eller är det lite på random så att säga. Appliceras på klitoris eller klitoris tror jag. Annars kommer folk att bli arga, du vet, för att man inte kan. Penis och andra känsliga områden, effekt inom ett par minuter. Pleasure for the whole family.
Lucka nummer 14, jättekul. Lucka nummer 14 så har vi fått från King Gillette Soft Beard Balm. Oj, conditioning with cocoa butter. Den här kommer han att gilla, tror jag. Nu ska vi se. Oj, vad gott. Oj, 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 oj. Den här luktade, i min mening, precis som en kar ska lukta. Okej, karar får lukta fan de vill. Fredrik gillar liksom jordgubb och moringa också liksom. Men den här luktar så jävla sexigt. Riktigt så här manly, manly. Utan att dofta liksom snus och svett. Fattar ni? I love this one. Härligt, han gillar ju att ta hand om sitt skägg. Så det blir roligt. Se vad han tycker. Lucka nummer 15. Där har vi från Rodeal deras Jelly Eye Patches. Ifrån deras Snake-serie, jättepopulära. Fredrik gillar ju masker som sagt, de kommer han säkert gilla. Men det är alltså eye patches som man sätter runt ögonen. Från Rodeal, de är knon. 16. Där har vi Original Face Wash ifrån Bulldog. Jag pratade också om det i Isos kalender, för där fick vi en Bulldog-produkt också. Att han gillar verkligen Bulldogs produkter generellt. Jag vet inte som sagt vad han behöll riktigt ifrån den kalendern, men det blir spännande. Bulldog är jättetrevligt i alla fall, tycker han. 17. I 17 så har vi en paste, flexible och adhesive. Firm but flexible hold and matte finish. Jag antar att det också är som ett vax. Oj, den var väldigt, väldigt hård. Alltså verkligen. Jag antar att det är till håret och det tycker nog inte Fredrik är så kul. Men till skägget tycker jag då. 18. Han har fått ett vax och gud, nu kommer han dö. Nu ska vi se. Han kommer dö över att det är mycket. Oj, nu hörde jag vad det lät som att jag menade. Jag menade inte alltså ett vax som han slider av, utan ett stylingvax. Och han kommer nog dö, för han tycker nog inte att det är så kul med så här mycket hårprodukter, tror jag. Ultimate Vax som ger dig ett grip med endless possibilities. Stort. Har ni en partner, kompis, whatever, som gillar att fixa håret, så skulle jag säga att den här är riktigt bra. Det är en bra blandning generellt, men ni fattar. Ifrån Madara så har vi fått deras Hydrating Cream. En dagkräm alltså, helt enkelt. Och det tycker jag är som sagt bra. Jag tror att det är där många är. Jag hade gärna sett solskydd. För det tror jag att jättemånga karlar har behövt komma in i liksom. Kul. Med bra storlek i alla fall. Sedan har vi ifrån Maria Åkerberg deras Hair och Body Shampoo Energy. Lemongrass och Rosemary. Mmm. Luktar jättegott. Verkligen. Skoj. Hur så gott han ska lukta nu, hörni. Karn. Vi får se. Om jag hittar den där korken till om jag hittar den där korken till Rituals. Det här är Uncle Caffeine Energy Boost Magic Dust. Det här är, jag vet inte, något typ av kost tillskott antar jag. Koffein. Det är kokain är det. Det är såna här små påsar, energy sticks heter det. Taurin, citric acid, koffein. Flavor, tutti frutti. Random. Caffeine Energy Boost. De här kanske Maggisen behöver. Ni märker ju det, att jag behöver verkligen mer koffein. Men spännande. Fredrik kommer nog tycka det där är kul. Han tycker sånt där är lite roligt, tror jag. Lucka nummer 22. Den här kalendern är så prisvärd. Åh, ifrån Noberu har vi fått deras shower cream. Noberu var på Daisy Expo i våras, eller tidig sommar. Och Fredrik fick en massa grejer därifrån. Som jag valde att inte testa, men han luktar också så gott, för det kommer lukta så gott. Oh, inte för att han har någonting emot att använda mina så här blommiga och söta så, men jag gillar ändå det här, det gör han också. Sedan har vi fått ett Hydra Balance Shampoo Scalp Therapy. Mm, luktar också gott, jag har inte så jättemycket att säga för jag har inte testat. I den sista luckan, lucka nummer 24, så är det ifrån Dr. Ankerstjärna som vi har pratat om i de andra två kalendrarna. Deras The Day of Facial Cleanser. Och det är en fullstorlek och ett jättebra sätt att avsluta den här kalendern på. Jag har inte så jättemycket information att säga om den här kalendern. Jag kommer att klippa in i den här videon om Fredrik är så här, nej men gud vilken dålig kalender. Om man inte gör det, då har ni tummen upp från både mig och Fredrik. Men jag tycker att det är en bra blandning. Lite mycket typ sån här hårvax på mig grejer och så. Jag tycker att det kan finnas lite andra grejer som kanske karlarna inte har hemma. Och jag säger Karna eftersom den är marknadsförd till män. Typ läpp.
balsam. Vi hade kunnat få med någon parfym. Vi hade kunnat få, ja, vad kan det vara mer? Typ sån tinted moisturizer. Alltså någonting som liksom bråkar med gränserna lite grann för vad som är okej. Hade jag tyckt var kul. Och det tror jag att Fredrik också hade tyckt. Men jag vet inte, det kanske inte Karin generellt tycker. Det är ju mycket sånt där roligt som de flesta kommer tycka om. Dusch och tvätt då. Rengöringar, dusch och tvätt och rengöringar, det var alltihop samma sak. Men typ såhär, det är en bra mix mellan saker, lite ögonkräm, lite masker, lite, ja men rätt så. Så jag tycker att den är trevlig, vad tycker du? Lämna en kommentar här nere. Glöm inte bort att kika på de andra adventskalendrarna. För att jag tävlar som sagt ut en av båda de andra två. Så spring och kika på det, tack för att du tittade, ha en jättebra dag. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!